Jag tänkte jag skulle svara på frågorna som jag har fått på bloggen i ett videoinlägg. Jag har ju lovat att om det var fler än 10 av er som ställde frågor så skulle jag svara med en video. Jag tänkte börja med att säga att idag är jag festklädd. Jag fyller år imorgon, så idag är det födelsedagsfest här i favelan. Och den börjar om en timme, så nu får jag sätta igång här. Jag tänkte börja med att svara på frågorna om Lukas. Jag har iPaden här till hjälp för att komma ihåg alla frågor som ni har ställt. Och jag fick några frågor om Lukas namn. Vad han skulle heta om han var en tjej och vad han heter i mellannamn. Lukas skulle heta Isadora om han var en tjej. Och han har inget mellannamn. Vi kom helt enkelt inte fram till någonting bra. Något bra mellannamn som vi båda gillade. Och i Brasilien så har man inget mellannamn, så jag tyckte att det var konstigt. Så ja, det fick bli Lukas helt enkelt. Nina undrade hur vi tänkte kring förskola. Och vi tänkte att vi ville att det skulle vara nära. Och så ville vi att det skulle kännas mysigt. Och den förskolan som vi valde, jag var där och besökte den med några av mina mammavänner. Och jag upplevde den som en förskola som jag hade kunnat gå till. Och typ som en öppen förskola. Att det var mysigt. Skulle gärna stannat och druckit kaffe och pratat med pedagogerna, för att det var verkligen trevligt där. Så därför valde vi den. Några av er undrade om Lukas får äta mer vuxenmat nu. Och om hur vi ser på hur han ska äta glass och andra sötsaker och så. Och ja, vi ger honom ingen barnmat mer. Vi ger honom den maten som vi äter. När vi kommer till Sverige så tror jag att jag kommer nog köpa kanske barnmat ibland. För att se om han äter bättre. För han äter ganska dåligt. Men han, vissa mat äter han bra. Men det känns som att han inte äter så varierat. Och vad det gäller glass och sötsaker så tycker jag att glass är bättre än godis. Vi har gett Lukas glass när han har haft ont i tänderna. Ibland har vi fryst in en vanlig frukt. Och helt osockrad frukt. Och gett till honom istället. Jag tycker att godis och såna saker som fastnar i tänderna speciellt är sånt som man ska vänta extra länge med. Och så tycker jag att Coca-Cola och Fanta och sånt vill jag helst inte ge. Jag vill helst inte ge saft heller, utan jag föredrar att göra fruktjuice. Alltså göra egen juice istället och hålla minimalt med socker. Han har fått smaka på någon gång när vi har ätit kaka, chokladkaka, inte choklad utan en kaka, så han fått smaka på små bitar, och han har inte liksom fastnat för det, och det är jag glad för jag vill helst inte att han ska göra det. Men så känner jag att det känns inte schysst att sitta och äta någonting framför honom om han inte får någonting. Vi försöker ge honom någonting annat istället, med, till exempel en majskrok eller en mindre ett mindre sockrat kex eller smörgåsrån eller någonting sånt istället. Det finns inga smörgåsrån här, men det är så som jag tänker att vi ska fortsätta i alla fall. Och vad det gäller färskpotatis, så jag vet att det är många småbarn som får ont i magen av färskpotatis, men jag tror faktiskt att jag skulle testa att ge honom en bit och se om han får ont i magen, för att det är ju inte långt ifrån alla, och färskpotatis är ju ingenting som är farligt i sig. Och likadant jordgubbar och sånt, får han pricka runt munnen, okej, då kanske han är allergisk mot jordgubbar, då skulle jag inte ge det mer. Lin undrade om vi bara köper nya kläder eller om vi köper begagnade kläder också. Sen Lukas föddes så hade det bara blivit nya kläder när vi har köpt. Men innan han föddes så köpte vi en hel del på Tradera. Och en del av de kläderna som vi köpte på Tradera var riktiga kap. Typ newbie, snickarbyxor. Alltså de var fantastiskt fint skick och billiga. Men mycket av det som jag köpte på Tradera tycker jag också att med frakten så blev det nästan dyrare än vad det hade varit om jag hade hittat en body på rea till exempel. Så därför så blev det mer nya kläder fast väldigt mycket rea.
De växer ju ur kläderna så snabbt så det är onödigt att lägga mycket pengar på dem. Tycker jag. Och vad vi hade för någon liggvagn. Vi hade en Trille Viper 4S. Den har vi fortfarande som både den har en sittdel också så att den använder vi sittdelen nu då. Och den köpte vi på Freeport. Om ni bor i närheten av Göteborg så Freeport. Nej, vi köpte inte alls den på Freeport. Vi köpte den på Happyland, men Freeport hade den billigare. Bara att det fanns ingen med vis att köpa. Så är det. Jag och Jair har fått några frågor om mig och Jair. Och om hur vi träffades. Och den frågan får jag ganska ofta. När jag skriver in inlägg så brukar jag länka tillbaka till ett inlägg som jag har skrivit om hur vi träffades. Men jag tänkte att jag kunde berätta lite kort. Jag var här i Brasilien och gjorde mitt examensarbete. Och efter att examensarbetet var slut så åkte jag till en genomresa genom Brasilien mellan olika stränder. Och det första stället som jag stannade på det var Salvador. Och det var här jag träffade Jair. På en bar. Och efter att vi hade träffats så dagen efter så åkte jag tillbaka till vidare på min resa. Och sen kunde jag inte sluta tänka på honom. Jag åkte till Recife som är nordöstra Brasilien och firade nyår där. Och gjorde en önskan om honom med ett sånt här band som jag har visat att man kan knyta runt på handleden så får man en önskning. Man får tre önskningar för varje knytning. Och då önskade jag mig en grej om honom. Och sagt och gjort eller vad man ska säga. Så bestämde jag mig för att jag skulle åka tillbaka till Salvador och träffa honom igen och vara här under karnevalen. Så jag var här i 3 veckor och våra förhållande blev väldigt seriöst väldigt snabbt. Och, det var ingen sån här katt och råtta lek utan det var verkligen kärlek från första början. Så jag åkte hem till Sverige, skaffade ett jobb, sparade pengar och köpte en flygbiljett för att han skulle komma till Sverige. Och jag var inställd på att det inte skulle bli bra för att jag tänkte att han kommer få uppleva en helt annan kultur, Sverige. Han kommer inte ha några kompisar i Sverige. Han kanske inte blir samma person då. Jag tänkte att och så att vi bor tillsammans helt plötsligt. Att det kanske blir allting går för snabbt. Men vi hade det helt fantastiskt. Så på den vägen var det. Jag var i Sverige på turistvisum och var tvungen att åka tillbaka till Brasilien för att göra uppehållstillstånd för att arbeta och studera i Sverige. Och under den tiden, det kan ta mellan 6 och 9 månader, så åkte jag till Brasilien och var där med honom i 6 månader. Så det var så vi träffades. Sen så fick jag en fråga från Tina. Om vi planerar giftermål inom en snar framtid och var och hur. Vi planerar giftermål. Vi har planerat det i flera omgångar och sen annat emellan. Nu så har vi börjat prata lite preliminärt om juni nästa år. Och det kommer bli i Sverige. Innan hade vi tänkt att det skulle bli i Brasilien. Så vi hade tänkt att vi skulle vänta och se tills vi kom hit. För hur allting skulle planeras. Man måste nästan vara här om man ska planera ett bröllop här. Men jag känner, och jag känner också att nej. Vi känner flera stycken här som har gift sig här. Och har haft det som dröm att gifta sig här. Och det kostar. Multum. Det är inte bara så att man betalar bagaren. Och sen får man en tårta. Utan bagarens... Någon annan part ska ha betalt för att bagaren ska kunna baka kakan innan. Så det blir hela tiden att det plockar på. Det plockar på. Det blir dyrare, dyrare, dyrare. Och jag känner mer så här att när man ska gifta sig så vill man inte ha stress kring pengar. Utan då är det bättre att man vet att det kostar så här mycket. Här är mitt paket, här får jag tårtan, jag får festen, jag får catering. Jag får allt det här i det här paketet. Jag behöver inte oroa mig över priset. Så därför så kände vi att nej, det här är nog inte våran dröm. Det här blir nog inte bra för oss. Så nu är planen då att vi ska gifta oss i Sverige. Och jag och Jair funderar på kanske en strand. Om det finns
någon fin strand vi kan gifta oss på. Och vad vi ska heta i efternamn. Lukas har fått båda våra efternamn. Och det har vi tänkt heta också. Så vet jag inte riktigt hur det är med reglerna i Sverige med efternamnen. Om man kan heta båda efternamn. Men om båda parterna, för att jag har en kompis som sa att det inte går. För vi vill ju heta samma allihopa i hela familjen. Om vi har skrivit något samboavtal? Nej, det har vi inte gjort. Vi hade tänkt att göra det, men sen så har det inte blivit av helt enkelt. Hur många barn vi vill ha? Vi vill ha 3 eller 4 barn. Jag gick från att vilja ha ett fotbollslag till 6 barn till nu vill han ha 3 eller 4 som jag. Jag vill ha 3 ifall det skulle bli ifall det blir en flicka, en av de 3. Om det bara skulle bli pojkar så skulle jag vilja prova en gång till för en flicka. Så att man har en sort att finns med. Vilka språk jag och Jay pratar med varandra? Vi pratar portugisiska och svenska. När vi träffades så pratade vi mest engelska och lite portugisiska. Sen lärde sig Jay svenska och då ville inte han prata varken portugisiska eller engelska mer. För han ville öva sitt språk. Och det är ju jättebra. Bara att det inte var så bra för mig, för att jag glömde jättemycket portugisiska. Så vi pratade bara svenska ett tag. Och nu här i Brasilien så pratar vi, jag skulle säga 50-50 eller lite mer portugisiska än svenska. Det är mycket portugisiska nu. Och jag har lärt mig min portugisiska igen. Jag kan säga att jag kan flytande portugisiska nu. Visst, det finns några ord som jag måste kolla upp ibland. Men jag kan för det mesta flytande. Och hur bra svenska jag kan. Han kan också flytande svenska. Så att vi kan prata i full hastighet med varandra. Det är väldigt skönt faktiskt. Så har jag fått lite frågor om Brasilien. Jag fick en väldigt intressant fråga. Och det var om det känns lättare att leva i Brasilien. Typ om det är lite enklare, att man inte behöver oroa sig så mycket för om man uppfostrar sitt barn fel. För det finns ju många regler och pekpinnar i Sverige. Och jag har faktiskt inte tänkt på detta. Men nu när jag fick frågan så tänkte jag, ja, faktiskt. Det finns inte alls lika mycket pekpinnar och man får inte gå och träna sina barn, man får inte det, man får inte det och etc. etc. Men det finns väldigt mycket tro från generationen, från Jais mamma till exempel, Jais mamma och pappa, att man får ont i halsen av diverse olika saker och att man kan få lungproblem om man går utan t-shirt och sånt. Och nu när det är lite kallare här så har vi alltid tidigt på Lukas, men när det var 40 grader så tyckte jag att det var tortyr att jämt ha en t-shirt på honom. Så på det sättet så finns det vissa pekpinnar också, bara att det är mer i Sverige. Och en annan grej också som jag tycker att i sådana fall, om man tar det från om man ser på det från andra hållet, att det kan vara lite jobbigt också att de här pekningarna inte finns. För jag är ju så himla svensk i mitt sätt att tänka kring barn. Och då blir det att jag tycker det är jobbigt när jag säger att nej, så kan man inte göra, eller så det är inte bra. Och så blir jag inte trodd istället, för det blir så. Till exempel att man inte, att barn under 1 år inte ska äta rödbetor. Jag fick värsta blicken från Jays mamma. Det såg precis ut som hon, det där tror jag inte skvatt på. Så ja, det går liksom inte att övertala någon som inte är uppdaterad heller. För att jag tror att att de kanske säger att rödbetor inte är bra här i Brasilien också för barn under 1 år. Bara att man vet kanske inte det om man inte fått barn nyligen. Men så är det i Sverige också. Ska vi se vad jag hittar mer för frågor. Jag fick en fråga om vi hjälper Jais mamma genom att handla mat varje vecka. Och eftersom Jais brorsa är arbetslös och Jais mamma inte får någon pension. Jais mamma, hon jobbar fortfarande. Jag pratade faktiskt med henne om det här med pension och hon sa
att hon kommer få pension, men det kommer vara minimum. Men inte än, utan hon måste jobba några år till. Jays pappa jobbar också, han jobbar 7 dagar i veckan. Vi har hjälpt Jays mamma och pappa. Vi handlar inte mat varje vecka, vi handlar mat ibland. Men vi hjälper dem med till exempel att betala gasen till spisen, telefonräkningar, elräkningar, det diverse, de grejerna som är lite saftigare, de räkningarna som är lite saftigare varje månad. Eller kommer plötsligt, de brukar vi hjälpa till med. Mat här är billigt, så vi hjälper dem mer genom att betala lite räkningar lite då och då. Sen så fick jag en fråga så här, om jag tycker att någonting vi svenskar gör är konstigt. Och jag, han har inte sagt någonting. Det sista jag frågade honom, han bara, skulle han tänka, och så kom han inte på någonting. Men jag kommer ihåg när han kom till Sverige, så tyckte han att det var jättekonstigt att man hade självskanning i mataffärerna i Sverige. Han tyckte att, men då kan ju alla sno saker. Och så klarar, men så är det inte i Sverige, men de gör kontroll ibland. Då berättade jag för mig att det här skulle aldrig funka i Brasilien. Och det håller jag med om. Och sen tyckte han att det var kul också att varje fredag så ser man folk med systemet påsar. För att, speciellt på sommaren i Sverige, det är mycket helgdrickande i Sverige. Och sånt. Här är det drickande varje dag, så det är lite skillnad, men han tyckte det var roligt att alla svenskarna gick med påsar. De klirra på flera dagar. Ska vi se. Och hur det känns att vi snart ska flytta hem igen. Och hur vi tror att det kommer gå med omställningen för Lukas, nu när vi har varit borta så länge. Jag tycker att det känns fantastiskt att flytta hem igen. Inte för att jag inte tycker om Brasilien, utan för att jag varit här 7 månader. Jag längtar hem supermycket. Det är en massa saker jag längtar efter hemma. Och jag längtar efter min familj såklart. Jag kommer sakna Jays familj. Jag kommer sakna säkert en hel del av livet här. Bara att just nu så känner jag inte det. Eftersom jag längtar så mycket till Sverige. Det var likadant när vi åkte från Sverige, så kändes det som jag längtade supermycket till att komma till Brasilien. Så ja. Och jag tror att omställningen med Lukas, den är jag faktiskt väldigt nyfiken på hur det kommer gå. Jag längtar till att vi kommer innanför dörren i vår lägenhet till exempel. Och ser hur han reagerar. Om han kommer gå runt och titta på alla saker. Eller om han kommer bli lite rädd och hålla i mammas ben. Eller vad han kommer göra. Det ska bli spännande. Och jag tror att omställningen kommer gå bra. Men flygresan är ju, från dörr till dörr är det ungefär 24 timmar som vi reser. Och när vi åkte hit så var Lukas sjuk. Jag var också sjuk. Och då åt inte han någonting på hela flygresan. Och inte på 2 dagar efter. Utan det enda han ville ha var amma. Jag tror att det kan bli så igen. Men jag tror att det kanske inte blir lika illa. Eftersom den gången var han ju sjuk. Nu är han ju inte sjuk. Nu hoppas jag i alla fall att han inte ska bli det heller. Sen har jag fått lite frågor om mig. Vad jag har för någon utbildning. Jag är maskiningenjör och har utbildat mig till projektledare också. Vad jag jobbar som. Jag jobbar som konsult på ett konsultföretag i Göteborg. Och hur jag kom in på det här yrket. Det var faktiskt för att jag gillar matte. Jag läste teknik på gymnasiet bara för att jag gillar matte. Och sen när jag skulle välja vidareutbildning så fortsatte jag helt enkelt på teknikspåret och valde vad jag trodde fanns mest jobb och mest matte. Och vad jag drömde om att bli när jag var liten. Skådespelare eller författare. Det var de två sakerna som var mina drömmar. Skådespelare eller författare. När bestämde du dig att du skulle visa vem du var på bloggen? Jag hade bestämt mig att jag skulle visa det hela tiden från första början egentligen. Bara att jag började min blogg lite halv anonym. Jag visade mig i headen, men jag visade inte mig i inläggen. Och anledningen till det var för att jag ville att
vecka 12 skulle passera först. Så det kunde berätta på jobbet. För att jag kände att berätta bakvägen att någon av mina kollegor skulle få reda på att jag var gravid och att jag inte sa det på jobbet. Det skulle kännas fult mot min chef. Så därför så berättade jag inte det. Och så fick jag frågan, det här är också en intressant fråga, om det inte är svårt att vara öppen och skriva osensurerat om saker och ting när jag vet att till exempel min mamma läser bloggen. Jag tycker faktiskt inte att det är så svårt att skriva osensurerat när min mamma läser bloggen. I så fall så tycker jag att det är lite svårare när min mormor läser bloggen. Men så känner jag så här att även om min närmaste familj eller gamla vänner eller vem det nu än är som läser min blogg, så känner jag att om det är någonting som någon tycker är obehagligt att läsa, eller jag skriver ju till exempel om min förlossningsskada, så behöver man ju inte läsa de inläggen, så känner jag. Så nej, jag tycker inte att det är jobbigt att skriva osensurerat. Mitt bästa tips till föräldrar, det är ju en stor fråga, så jag tänkte att jag fokuserar på innan bebisen kommer och när bebisen precis har kommit. Och då tänker jag så här att boa innan bebisen kommer, fyll frysen, se till att allting är förberett, för att ni vill ha ett enkelt liv när bebisen kommer. Bebisen kanske tar massa tid, kanske åker magen, vad som helst. Då är det skönt om det... Bebisen kommer ta massa tid. Förlåt. Bebisen kommer ta massa tid. Men du kanske har ont. Och du behöver ha det enkelt. Ni vill inte gå och handla och sådana grejer just då. Och lyssna inte på allt folk säger. Folk kommer komma med 100 miljoner råd. Och en del av de råden kommer vara emot varandra. En person säger en sak och en person säger en helt annan. Och jag lyssnade på alla råd när jag fick Lukas. Och värderade varenda råd. Men det var jobbigt för jag ville ta till mig allas goda råd. Men jag kunde inte ta till mig allas goda råd. För en råd med att göra så och en råd med att inte göra så. Och då blev det krångligt och jobbigt och oroligt. Så att sålla mellan alla råd. Lyssna inte på alla. Och lyssna på din instinkt. För att om till exempel din bebis skriker och du inte vet varför, men att du känner att det inte är normalt att din bebis skriker så mycket, då är det nog inte normalt. För att du kommer känna din bebis bäst. Du vet om din bebis skriker på ett normalt sätt eller ett normalt sätt. Sen har jag fått lite frågor som jag också undrar. Till exempel, finns det några bra höst- och vinterleksaker som man kan ha ute förutom pulka? Eftersom jag inte har varit hemma i Sverige under den här vintern, så har inte jag varit ute och lekt med Lukas. Så känner jag att jag undrar faktiskt det också. Och vad man ska hitta på med barn utomhus i höstväder, det vill jag också veta. Och vad man ska ha för kläder på dem, räcker det med varma kläder och regnställ på hösten? Exakt vad jag vill ställa för fråga till er. Jag kommer skriva ett inlägg där ni kan svara på detta, om ni inte vill svara på det här videoinlägget då. Så, det var alla frågorna som jag har fått den här gången. Och det var spännande och läskigt att göra det här videoinlägget. Nu ska jag titta om jag blir nöjd eller inte. Jag tror inte jag kommer göra en omtagning, för det här tog en massa tid. Men ja, det var kul, och ni får gärna säga vad ni tycker om videoinlägget, om ni tycker att jag ska fortsätta med detta eller inte. Tack så mycket, hejdå!